Herremt! Vil du også ha fint? Hei! Hei, ok. Sutt deg nå. Herremt! Du tar jo all plass med en store rum. Ok, jeg vil ha lite fint. Hyt med deg nå. Herren! Takk han. Ok. Hei, bare jeg er her til samme små min lille brøy. I dag skal vi gjøre en hal. Skal vi hente saker som vi fikk i går? Ok, men jeg fikk jo den til går. Så mamma kjøpte... Hva da? Jaha, da. Yeah. Men plåstret sitter enda, men tenner jeg vel. Han skal bare hitte sine saker. Du pauser! Så er vi snart tilbake. Jag får hitta mer plats. Shit! Förlåt för det där! Det där gör ont i huvudet! Förlåt. Det gör inget. Du vet ju hur det börjar. Ja. Hon satte hålet då. Och jag satte hyllet. Vad så håller du på med? Inget. Vad ska jag börja? Vi kör varandra en grej då. Du börjar. Nej, du börjar först. Vänta. Vi var på apoteket igår och så var vi på Ica. Och då fick vi lite socker från mamma. Den här fick jag på... Apoteket? Apoteket. Blixten McQueen plåster. Det finns Bergen, Blixten McQueen och några andra på de långa plåsterna. Ja. Yeah. Sen gick vi till Ica då. Då är det min tur. Jag behövde en ny sminkborttagningsmedel. Jag har två andra varor på väg att ta slut. Och då köpte mamma det här åt mig. Det är Garnier Skin Nature New Protect Active. Det är två i en. Det är Removers Makeup. Jag har lite st. Ja, bra. Och Clessence. Japp, så. 46 kronor kostade den. Och de här kostade 30 kronor. Billigare. Ja. Din tur. En skallandrutin. Som mamma köpte till mig på Ica igår. Får jag berätta lite? Vänta, jag ska bara... Ni... Vänta. Ni som inte vet vad Skylanders är, det är ett spel. Då man typ så här gubbar i små former typ. Ja, och de är gjorda plast! Och då har man typ som en... portal heter det. Det är en platta. Ja, man måste ha skit. Tyst! Då kan man sätta de här gubbarna på, så kopplar man in det till Wii U och allt sånt. Vi har det till vårt Wii. Så kopplar man in sladden i Wii. Tyst. Förlåt att vi är lite elika, men ändå. Och då kan man koppla in så här kameran eller vad det är. Så kan man ställa gubbarna på, så kommer gubbarna in i spelet. Men man måste ha skivan, annars funkar det inte. Precis. Jag har trappt in skivan och swaps och skivan, men inte swaps. Guys. Swaps får, man kan typ ta av gubbarna. Och sen sätta på dem på andra, för de har magneter allihop. Swaps får. På trappt team finns det kristaller som man fångar fiender i. På Nickelodeon. Vänta. Ni som kollar på Nickelodeon, det är väl... flesta av er. Ni har väl sett det här nya, när man pratar om det här nya Skylander. Det har han köpt. Ja, det här är eld, liv, död och vatten. Det är de element som finns, och så finns det eld, liv, död. Jag ska visa vilka gubbar jag har. De där två, men hon har jag inte. Så. Precis. Men jag visar en sida. En sida, och jag väljer. Jag väljer.
Här är en sida. Här står det lite vad de heter. Vad de är för art. Element. Vad de är typ för Skylanders. Och deras första spel. Och så står det lite om karaktärerna. Och kön. På baksidan finns det andra spel. Det här kostar 49 kronor. På andra sidan finns det lite andra spel. Så. Skylanders. Ja. Och Skylander. Jag skiter där. Jag fick med en sån här fixeringskam heter det. Det är typ som en spets här. Ja! Lägg av! När man fixar typ själva benen liksom. Så. Och den kostar 20 kronor. Så mitt kostar 66 kronor. Och hans vänta kostar 79 kronor. Får jag berätta om min plånbok? Och Elias får med visa. Plånbok med Blixten och Queen på, så har jag lite pengar här i. Men du öppnar inte min plånbok! Jo, det har jag precis gjort. Och jävlar vad mycket mot. Du får inga. Nej, jag vet det. Så, vi kommer med tillbaka när vi spelar tillbaka. För vi ska tydligen göra en tag med om han vill det. Ja. Så, bye.